Varsågod. Tack. Ja, som ni säkert har förstått så kan jag inleda med att konstatera att det här målet för min huvudmans räkning, den handlar egentligen huvudsakligen om två frågor. Har Sloara gjort ett frivilligt tillbakaträdande från de mordplaner som har diskuterats på Encrochat? Och fråga nummer två, har han i någon form, någon brottstyp gjort sig skyldig till ett grovt vapenbrott? Innan jag går in på det så vill jag lyfta fram några saker gällande Encrochat och dess bevisvärde. Då kanske ni tänker, ja men Sloara har ju sagt att han har använt Amation Sugar under den angivna tiden med ett undantag, så det kan väl inte ha stor betydelse. Jo, det har ändå sin betydelse, för bevisvärderingen av Encro får ju betydelse även för Sloaras del. Av de mer generella skäl som kollegan Enoksson skickligt redovisade sakframställningsvis i torsdags, så har jag anledning att tro att han kommer återkomma till det i hans slutanförande. Och jag instämmer redan nu i vad han kommer att säga. Jag kommer inte att säga det igen. Och det är dröjt innan ni får höra det, men det blir säkert desto bättre då. Men här finns ju en skillnad i enkelmaterialet mot vad vi har normalt sett i telefonavlyssning eller sms eller mail. Åklagaren har varit inne på det på ett ärligt och bra sätt, men vi saknar meddelanden här. Och det svåra här är ju att vi vet inte hur mycket vi saknar. Ett exempel som ni redan har sett, 26 mars exempel, så är det ju ingen kommunikation utan det är bara en användare som sänder. Och på många ställen så blir sammanhanget helt ologiskt. Åklagaren har kanske inte gått in på sekundnivå de här meddelarna för att avgöra vad det saknas eller inte. Men det vi vet är att det saknas. Och vi vet inte om det saknas 5, 10, 25 eller 50% av meddelarna. Och vi vet inte heller om det är så att det saknas ett stycke, alltså ett block eller inte. Det finns ju luckor i kommunikationen, men vi vet ju inte vad det beror på. Så det här finns en oklarhet i hur det här materialet har inhämtats. Det är dessutom så, och det har ju åklagaren också varit tydliga med, att materialet i den här pärmen, det kallas, som det står, urval. Och med det förstås ju att den som har sammansatt det här protokollet har gjort ett urval av vilken information som redovisas. Men det här är ju förundersökningsmaterialet och det är selekterat. Och det hade kanske inte varit något problem om man hade haft så att säga objektivitetens ögon på sig fullt ut när man gör den selekteringen. Men jag visade ju sakframställningsvis chattarna från den 2 april runt 14.00. Det vill säga den tidpunkten då Sloara får tillbaka Encro-telefonen. Men den informationen, den återfinns bara i identifierings-PM:et. På sidan 217, X och 240. För den informationen används för att koppla luren till Sloara med smeknamnet Smuts. Så den informationen används där, för den är i det avseendet bra för åklagaren. Men den används inte i Encrochat-bilagan. För kollar man i Encrochat-bilagan på den 2 april runt 14.00 och då är man på sidan 111 överst, så saknas den informationen. Det betyder helt enkelt att förutom att det är ofullständigt så är materialet selekterat. Och konsekvensen av detta blir att utredningen blir inte helt robust. Ofullständigt från Frankrike och sen selekterat av polis och åklagare. Åklagaren nämnde ett avgörande från Svea hovrätt där man sa att det här inte påverkade bevisvärdet. Jag vet ju att det finns mål från andra hovrätter där man säger precis tvärtom. Det här påverkar bevisvärdet. Och jag delar ju den uppfattningen. Och här görs ju principen om in dubio pro reo särskilt viktig. Ungefär som ni känner till. Vid tvivel till förmån för den tilltalade. Och den ska ju tillämpas på materiella omständigheter. Och i det här målet så innebär den principen att finns det chattar vars innebörd är oklar hur de ska tolkas, då ska de tolkas till Sloaras fördel. Och på det sättet Sloara hävdar. Med det sagt skulle jag gå över till själva händelseförloppet. Och då är min fråga, skulle jag kunna bli uppkopplad lite kort bara på presentationsutrustningen här?
Då har ni ju tidsaxeln här och om man tittar på den, och den har ni ju jag gett in helt bara för att som ett åskådningsmaterial. Men man kan se här att åklagaren och jag är rätt överens om vad som händer. Åklagarens inledning var ju precis det som står över det blå strecket, vad som händer. Och jag ska återkomma till det, men det här är skeendet. Och det som är förberedelsen som åklagaren, om jag förstår någon rätt, tyckte att den var avslutad, så var den avslutad den 3 april. Då var man liksom klara som jag förstod honom. Det här tycker jag är utomordentligt viktigt. Både när man prövar det frivilliga tillbakaträdandet men också när man prövar försökstidpunkten. Och här borta, vad händer i Borås? Vi måste aktivera Borås. Det är meddelanden som rätten känner igen. De är från den 2 maj. Efter 2 maj så finns det inga chatta överhuvudtaget. Och det har den uppmärksamma lyssnaren sett när åklagaren gått igenom det. Inga chattar om något mord i Borås. Och det har jag lagt till längst ner här. Det står ju inte i det som ni har fått. Men det är ju det det står. Det här är den schematiska, menar jag, riktiga redovisningen över det här målet. Och då var jag klar med den. Lämnar jag den. Det finns ett annat sätt att visualisera. Vad är det här ni har fått? Jo, det är enkropärmen. Om man tittar på det första blocket. De första 8 dagarna från den 26 mars och framåt, 8 dagar, så är det 231 sidor. Det här är de 8 dagarna. Och sen på sidan 205 så är det från den 5 april till den 10 april. 4 dagar, bara 6 sidor. Och sista delen, 10 april till 27 maj. Det är 47 dagar med 7 sidor. Vad säger det när man tittar på det här? Jo, precis det som Slara har sagt. Det här avstannar den 6 april. Nu menar inte jag att antal sidor är liktydigt med att det inte är någonting. Men av chatten ni har sett så slutar Slaras aktiva deltagande den 6 april. Med det sagt så kommer jag in på då frågan. Hur nära försökspunkten har man kommit? Inte oväntat har ju åklagaren helt olika uppfattningar. Men det här får ju betydelse inte bara för straffvärde utan också för frågan om det frivilliga tillbakaträdandet. Jag menar att när man läser praxis och avgöranden på det här så är det typiskt sett enklare att göra ett frivilligt tillbakaträdande ju närmare försökspunkten man har kommit och enklast är om man är på försökspunkten. Väldigt nära. Jag tar exemplet. Springer man in på en bank med vapen i hand med rånarluva på sig i syfte att råna banken. Och när man kommer in på banken så ångrar man sig. Utan att se någon polis eller vakt någonting. Man ångrar sig och springer ut därifrån. Då har man ju inte nått försökstidpunkten menar jag. Men man är väldigt nära och tillbaka trädandet blir väldigt tydligt. Är man däremot långt från försökspunkten. Eller som i det här fallet menar jag rent av långt ifrån försöken så blir det svårare. Men 26 mars börjar den här planeringen. Det framgår av chattarna. Och de som kommer till Borås, vilka de nu är. De kommer den 29 mars tidigt på morgonen. Eller på natten men ändå den 29 mars. Och de åker från Borås förmiddagen den 3 april. 5 dagar senare. Och vad händer då under de här 5 dagarna? Ja, man är inte nära försökspunkten. Jag börjar med att ta upp vapnen då. Som lämnas till Hakonsliden av någon yngre förmåga. Någon gång under kvällen, natten mellan 1 och 2 april. Och de hämtas därifrån igen den 3 april om man ska tro chattarna. Och inte heller då är Slara inblandad. Trots att i vart fall det ena vapnet inte fungerade. Och enligt chattarna skulle bytas ut. Så blev det inget vapenbyte. Och Slara har sagt att efter det de hämtades tillbaka så lämnades de till den riktiga ägaren.
En uppgift som får tas för god, för den är inte motbevisad. Åklaren sa nu i sitt slutanförande att den sista pusselbiten var på plats 1 april när vapnen levererades. Men så var det ju uppenbarligen inte. För vapnen var rostiga och mottagaren rengjorde dem under förmiddagen och eftermiddagen den 2 april. Och från 15.00 och framåt så skriver till Midre Volver har rengjort båda tabbarna men en är fortfarande seg när man mantlar och kulor fastnar när jag ska mantla ut alla. Och att den skulle bytas ut. Då är man ju inte den 2 april särskilt nära försökspunkten. Och så vet du att man åkte hem på morgonen den 3. Lägenheten på Hagtornsliden, den hyrs ju till den 3. Den hyrs aldrig igen. Och inte heller någon annan lägenhet hyrs igen. Spaningen mot kameran och GPS-pucken på kamerans frus bil som han berättade att både han och frun använde ledde ju aldrig fram till att man med säkerhet visste att kameran var där. Chattarna snackar om det hela tiden. Är han där? Vilken adress har han? Han bor på olika ställen. Ingen hade spanat och faktiskt sett kameran där. Och utifrån vad jag sa sakframställningsvis så har inga lokaliseringsuppgifter, alltså GPS traction, rörande den här GPS-pucken, delats mellan de inblandade efter den 4 april. 4 april är sista en platsinformation delas. Här kan jag flika in att jag ställer en fråga till Svara. Varför man inte tog bort pucken när planen skrotades i månadsskiftet maj eller april-maj. Och han valde att inte svara på den frågan. Jag trodde nämligen att han skulle säga det uppenbara. Det fanns ingen anledning att ta bort pucken för den fungerade inte längre. För jag har ju sakframställningsvis visat att efter 1 maj så finns det ingen aktivitet. Batteriet var troligtvis urladdat och pucken har inte använts. Då fanns det ingen anledning att ta bort pucken som inte går att använda. Åklaren kan inte bevisa motsatsen och den tekniska utredningen som jag hänvisade till var, tycker jag, entydig. Nu vet jag att Sloara var väldigt nervös under sitt förhör och i princip blockerad. Det är en väldigt stressad situation för någon som inte har rättssalen som arbetsplats. Men det är för att han inte svarar på den frågan försämrar inte hans position. För den tekniska utredningen är tydlig. Flyktvespan då? Ja, det skulle ju ta fram en annan flyktvespa för Sloara vill ju inte använda Gilerian. Det är han ju tydlig med. Och det finns chattar om att man har hittat en i Göteborg. Frågan var bara hur den skulle tas till Borås. Men flyktvespan kom aldrig till Borås. Hitman. Timmy Remolver skriver att en hitman ska göra någonting. Men någon hitman har ju aldrig kommit till Borås. Det framgår inte av chattarna. Det var alltså ingen hitman i Borås mellan 29 mars och 3 april. Och det har, så vitt vi vet, aldrig kommit någon hitman till Borås. Åklagaren gör en killgissning. Och säger, ja men det var Chapo och Jacko eller någon andra som skulle göra det här längre fram i april. Men det finns ju inget som helst stöd för det. Inte ens att det skulle vara det här ärendet på så. Vad hände då? Ja, inget hände. Det vet vi. Inget hände i så mått att ingen försökte mörda kameran. Men mer intressant är ju frågan, varför hände inget? Och Sloara, han har gett svaret på den frågan. Han ångrade sig. Han ångrade sig, som han själv uttryckte det, grovt. Och han pratade med de andra tre andra och sen skrotades planerna. Jag påstår av chattarna som jag åberopat följer att Sloara redan den 1 april var tveksam till att fullfölja den här planen. Och det är det, tveksamheten att genomföra planen, som Timid Revolver skrev flera gånger den 2 april. Boråsarna är fett osäkra. Och jag menar att det tar sikte på osäkra på utförande, alltså om det ska utföras. Här finns ju två tolkningar och här har ju den tolkning som jag redovisar ett företräde av den principen som jag redovisade först. Åklagarens tolkning på att boråsarna är fett osäkra, som han berättade nyss,
Det betyder på att boråsarna var fett osäkra på vilken adress kameran bodde på och vilken bil han körde. Jag håller inte med om det. Men om det nu skulle vara så, hur rimmar det med påståendet att försökpunkten var nära? Om man varken visste var kameran fanns och vilken bil han körde. Då slår ju det mot det argumentet. Men jag menar att tolkningen är där. Det är man är osäker på genomförandet. Och jag menar att åklagarens stöd i den delen har inte stöd i chattarna. Vad har vi mer då? Jo, vi har ju Slåaras totala avsaknad av aktivitet i chattarna efter den 6 april. Det finns ju meddelande, inte många men några, den 10:e och eller den 8:e finns det några. Och efter den 8 april så finns det ju ingenting med en tjobror, vad gör du, jag står i duschen. Alltså det finns kommunikation, vilket tyder på att man har inte bytt kommunikationsmedel. Men man diskuterar inte mordet med ett ord. Alltså, min man är i vart fall inte med och diskuterar mordet med ett ord. Det finns kommunikation, men den handlar inte om mordet. Det måste tas till intäkt för och som stöd för det min man har sagt. Men man kan säga, för att sammanfatta det här avsnittet, att efter den 3 april så saknas det minst 6 förutsättningar för att genomföra mordet. Timid revolver började komma tillbaka till Borås om den planen skulle genomföras. En hitman började komma till Borås. Ett nytt vapen började skaffas fram. Och som Milt Klopse skrev i något chatt, man behöver åka ut och provskjuta dem här i skogen så de fungerar. En flyktvespa började skaffas fram. En tryckarlya började hyras. Och kameran behövde tydligt lokaliseras. Inget av detta skett. Och alltså, man har inte kommit i närheten av försökspunkten. För att de har varit långt ifrån ett försök. Och allt jag har sagt nu visar ju på att Slåara har gett besked om ett frivilligt tillbakaträdande. Och Slåaras besked till de andra 3 personerna, vilka det nu är, innebär att han aktivt motverkade att de här förutsättningarna, de här 6 förutsättningarna uppfylldes. Och till det kommer att de här vapnen återlämnades till ägaren. Som rätten känner till och som åklagaren kanske har snubblat vid lite här. Eller snuddat ska jag säga, för snubblat har han inte gjort, det var fel uttryck. Det är ju att ett frivilligt tillbakaträdande kräver ju en tydlig aktivitet. För att inte tidigare åtgärder ska innebära straffbarhet. Men det tydligaste aktiva handlandet som kan tänkas, det är ju det Slåara gör. Han såg till att konflikten med kameran och karvan upphörde och att man la ner den här fiendeskapen. Och det här var ju någonting som Slåara redovisade ganska tidigt under förundersökningen. Och det är ju det som åklagaren läste i förhöret idag. Inget konstigt med det. Men att det blev så, att fiendeskapen lades ner, det är ju alla inblandade här. Slåara, kameran och karvan överens om. Det kom ett möte genom Slåaras morbror och karvans svåger Dara. Man kan fråga sig när det här hölls, men att det har hållits, det är tveklöst så. Och kameran, som ju också är konfronterad med den uppgiften av åklagaren, säger ju själv i ett förhör den 22 april i år, när han inte ville medverka, på frågan om har det varit möteträff och medling konflikthantering. Och då säger kameran i det förhöret som åklagaren visade på sedan 7-11. Ja, något liknande. Sen kan man ju fråga sig, hur är det med tidpunkten? Ligger den innan eller efter 4 juli? Ja, han sa innan 4 juli på mina frågor och han sa efter 4 juli på åklagarens fråga. Alltså nu pratar jag om karvan. Men det har liksom ingen betydelse för att mötet har hållit. Det är utrett. Sen att han var efterlyst eller anhållit sin frånvaro efter skjutningen 4 tyder väl på att det var innan, men det är inte viktigt exakt i tidpunkten. Och här tänker jag att det är 2 andra tolkningsdata som är viktiga. Båda de 2 poliser från Borås ni har hört, de har förklarat att kameran och karvan, enligt dem, var ledande figurer för KB-nätverket. Det är ju en viktig omständighet. För det påstås vara en konflikt mellan KB-nätverket och Hässle-nätverket som min huvudman ska vara del av. Och det är klart,
om de två ledande figurerna på ena sidan och en ledande figur på andra sidan är osams, då är det meningslöst att träffa fred med den ena, för det hjälper ju ingenting. Givet att han inte anför talan för båda, för då hjälper ju det. Och den andra omständigheten i det här sammanhanget som är viktig, det är ju att både Kamran och Karvan har förklarat att de är riktigt nära vänner. De är som bröder. Och smaka på den, att en bror skulle träffa en överenskommelse om fred med en fiende, men inte inkludera brorsan i det. Det är ju liksom helt otänkbart. Allt det här ger tydligt stöd för att den överenskommelse som har träffats på Sloarats initiativ har bolagt fiendeskapen. Och bättre än så kan man inte göra ett frivilligt tillbakaträdande. Och det här har åklagaren inte motbevisat. Det var det om stämpling och förberedelsegärning. Jag ska återkomma lite till när vi pratar straffvärde. Skulle nu rätten ha en annan uppfattning om vad jag har om att min huvudman ska frikännas från det här ansvaret, så är det ju så som åklagaren sa att avståndet till försökspunkten blir viktigt. Och det är åklagaren som har bevisbördan för att man har varit nära försökspunkten och det har man inte uppfyllt den bevisbördan. Åklagaren gjorde jämförelsen med HD:s dom där B1371-20. Jag hade försvarat det målet, men inte i Högsta domstolen, men jag känner förhållandena väl. Och det framgår av den domen. EJ, som han kallas, han var den absolut ledande figuren i så kallade A-falangen i Södra Biskop. Han var verkligen toppdog där. Man hade en GPS-puck som man följde i realtid under samma kväll och man åkte och spanade på adresserna man hittade. Det fanns en stulen bil som skulle användas, det fanns ett vapen och så vidare. Punkterna 29-30 i den domen, utan att gå in på den i detalj, tycker jag man väl kan läsa. Men vad Högsta domstolen säger där är att ja, men man vet inte hur nära man kom, trots allt det här var uppfyllt. Och då ansåg man straffvärdet på den gärningen var 5,5 år. Jag menar i det här fallet så är min huvudman avsevärt längre från det här och man är längre från försökspunkten. Så jag menar att straffvärdet för förberedelsegärningen om min huvudman ska dömas, det är 4 till 4,5 år. Och jag menar självklart att den konsumerar stämplingsåtgärden. Jag kan också säga det att vi har ju inte några chattar eller någon som helst bevisning innan den 26 mars. Så åtalets utformning om vad som ska ha hänt tidigare, det har vi inte ägnat så mycket tid åt, men det uppehåller mig men inte heller vid. Jag hoppar över till vapenbrottet. Mot Sloarats förnekande och med stöd och med det stöd hans förnekande vinner av enkelförsattarna, är det inte visat att Sloara någonsin har innehaft de här aktuella vapnen i straffrättslig mening. Ingen av dem. Och notera då Torstensson, Boråspolisens uppfattning. Tydligen hade det varit 200 fordonsstopp med Sloara. Aldrig någonsin narkotika på sig, aldrig vapen på sig. Han, och det var väl polisernas gemensamma uppfattning här. Om en ledarfigur som de påstår Sloara är behöver något transportera, så gör de det inte själva. Och det är väl möjligen så att det är lite det som de här chattarna indikerar. Det som ligger närmast i hans när det gäller straffansvar för vapenbrott för min huvudman, det är anstiftan till vapenbrott rörande de två svarta pistolerna. För där har ju min huvudman ärligt och även på åklagarens frågor idag sagt att han har förmedlat den här kontakten. Då blir det ju frågan om rubricering av det vapenbrottet. Och chattarna ger enligt mig tillräckligt stöd för slutsatsen att det här är riktiga vapen. Det går inte att komma till någon annan slutsats tycker jag. Men att de inte är fullt fungerande. Den ena var ju som vi skulle ha sagt på göteborgska helt röten. Den fungerar inte utifrån chattarna. Trots att man gör åtgärder med den, smörjer upp den och jobbar med den, så fungerar den inte. Det innebär att det vapnet är straffrättslig mening att betraktas som ett obrukbart vapen. Och viktigt, det kan inte heller lätt återställas till ett fungerande vapen. Så även om du har ett riktigt vapen som inte lätt kan återställas, så blir det ju ett ringa vapenbrott.
Rätten känner väl till de här avgörandena där det var en pistol som saknade tändstift. Ja, då var det ju inte så svårt att återställa den. Men i det här fallet så är den ju uppenbart mer permanent skadad. För timid revolver får den inte fungera. Det är inte alltid jag håller med åklagare och det är nästan sällan jag håller med riksåklagaren. Men riksåklagaren har en svarsskrivelse i HDs mål B2190 för 20 som avgavs den 14 oktober i höstas. Redovisat gränsdragningen mellan obrukbara vapen och brukbara vapen som lätt kan återställas. Jag tycker faktiskt det är bra, men slutsatsen är enkel och tydlig och den underbyggs av en praktisk genomgång. Ett vapen som inte lätt kan återställas till fungerande vapen, det är obrukbart och det är ringa vapenbrott. Det betyder att den trasiga pistolen, det är ett ringa vapenbrott. Den andra pistolen då? Den verkar ju, om man ska tro Timid revolver, fungera. Ja, det är... Man kan inte få någon annan uppfattning. Men den är inte provskjuten. Den är inte tagen i beslag och kontrollerad. Och det betyder att vi vet inte om den fungerar. Och vet vi inte om den fungerar, enligt samma princip, då får man utgå från att den inte fungerar. Då blir även det, även om jag brukar tänka att det kan vara svårsmält för en domstol att bara säga att den inte fungerar. Men vi har ju inget beslag. Och då måste man acceptera påståendet att den inte fungerar. Det finns nämligen inget stöd för att den faktiskt fungerar. Den var rostig, det vet vi också. Det betyder att de två pistolerna är ett ringa vapenbrott. Slutligen då, den silverfärgade pistolen. Ja, här först tycker jag det blir jätteintressant. För om åklagaren påstår att min huvudman visste vad det här var för vapen och han hade gjort ett medvetet urval, hur kom det då sig att han levererade två dåliga pistoler men inte den som fungerade, för vi vet att den fungerade, den silverfärgade. Det visar ju sig bara att han inte har den insikten om de här vapnen som han ska ha. Men den är i beslag. Men jag menar att vad det gäller den silverfärgade pistolen så har åklagaren inte uppfyllt bevisbördan för att min huvudman överhuvudtaget ska dömas för det målet. Sammanfattningsvis. Sloara har med full effekt tillbakaträtt från den här mordplanen. Han ska därför inte straffas för det. Han ska inte straffas för annat i så fall för en ringa vapenbrott på de två svarta. Och han ska överhuvudtaget inte dömas för den silverfärgade. Det betyder också att min yrkan är att min huvudman ska försättas på fri fot. Men det behöver rätten inte överlägga om nu eller ens idag. För att det här målet pågår länge och rätten har en skyldighet att pröva det löpande. Jag framför det yrkandet men inte att det behöver ske genast. Och med det var jag klar. Tack. Tack för det.